Hallå. Det är första avsnittet vi kommer att göra flera med mig. Och senare tror jag kommer att ha en assistent också. Nu så har jag råkat ta något piller så att min röst blir lite konstig. Men jag tror den snart kommer bli återställd. Jag försökte typ hindra brytningar och sånt. Men jag tycker att min gamla röst lät bättre. Detta avsnitt så har vi inte planerat så mycket. Ja, jag kan ändå visa lite saker. Ja, jag håller på med en blandning nu. Den är väldigt explosiv och instabil, så jag har blandat lite hemliga saker där, men ni kan få veta vad jag ska tillsätta nu. Jag ska tillsätta natriumvätesulfat, ett frätande ämne som man kan göra ganska mycket skada. Vänta. Okej. Tillsätta. Okej. Och nu, när jag ser nu så måste jag snabbt. Eller, jag ska också tillsätta en hemlig ingrediens till. Och så sen så kommer jag säga nu då. Jag säger nu då. Så ska jag hämta en skål. Som jag ska lägga sakerna i. Och då så har jag bara typ 10 sekunder på mig innan allt exploderar. Och jag hoppas också att den där typ dryck jag tog som gjorde mig lite smartare. Så att min brytning försvann. Försvinner. Eller? Ja. Jag börjar redan känna osmarthetens kraft. Nu ska jag hämta en skål. Annars så kommer det bli en explosion. Explosionen kommer inte förstöra något här inne. Det kommer bara skada mig väldigt mycket. Men nu ska jag fixa det, så om kameran mannen pausar så ska jag bara hämta skålen. Så har vi börjat nu? Ja, okej. Woho! Det där var förplanerat. Lighting stand. Lägg av! Nu så har jag fått tillbaka min normala röst och så. Så nu så tänker jag fixa. Jag tar lite sånt här. Jag vet inte riktigt vad det är, men vad kan hända? Okej, nu har jag 10... Åh, vänta, jag måste bara knäppa kakan. Nu har jag 10 sekunder. 10 sekunder på mig. Okej. Jag måste skynda. Vänta, det ringer. Hallå? Ah, hallå? Ah, det är du. Ja, va? Nej. Du borde nog fortsätta. Nej, vänta, effekten verkar hålla längre än 10 sekunder. Vänta, va? Hur var han... Var han med om någon explosionsolycka? Hur kan någon i den här familjen vara med om någon explosion? Alltså, chefen, hur gick det? Hur gick det, sir? Sir. Vad ser det ut som? Jag vet faktiskt inte. Alltså, sluta filma. Vi bryter. Bryt! Jag fattar inte vad som är fel. Mina beskrivningar stämde ju. Eller, det stämde ju att det skulle bli en explosion. Men det borde ändå ha klart det. Imorgon ska jag uppfinna något nytt. Något bättre än allting som någonsin finnat på vår jord. Vad fan ska du göra nu då, chefen? Jag tänkte vi simmar på ett snyggt sixpack. Sluta av den här brytningen! För i helvete! Va? Alltså sluta av den här brytningen!
Ja, men sluta. Alltså sluta. Vad menar du? Okej, jag filmar. Kör på bara. Jag fattar inte vad du menar. Visa den där grejen du ska visa. Okej, jag tänkte veta. Visa hur man gjorde ett sixpack. Eller vänta, bryt. Alltså jag drar nu, chefen. Alltså jag drar. Stick då! Okej, jag tänkte visa hur man gör ett sixpack. Man behöver sån här färg. Vänta. Jag ska bara förbereda. Nej, gå! Oj, jag råkar sparka. Nu kan inte du öppna. Alltså, antingen så får man träna så att man får ett sixpack. Eller gör så här. Alltså, jag tränar så jag får stora muskler. Stora. Okej, vänta. Jag ska bara öppna den. Hjälp mig! Eller vänta, nej, han hjälper mig inte nu. Det är bara att han håller i den. Alltså shit, vad jobbigt. Jag fick upp den. Jag har stora muskler. Skynda för chefen. Jag skyndar. Jag vill inte missa mitt favoritprogram kväll. Men okej. Så tar man på fingret så här. Sen så gör man som en sixpack och målar på sin lilla mage. Jag har redan förberett. Eller nej, det är mitt riktiga sixpack ni ser. Titta nu. Sixpack. Yeah. Och allt det. Och ett extra sixpack kan bli möjligt med. Det kan bli möjligt med min nya Color Aqua Färg! Okej. Detta är en minifilm. Så jag filmar alldeles efter, men jag lägger ut den idag istället. Jag tänkte göra en rygga. Jag har tagit i lite någonting. Och så tar jag i lite sånt här någonting. Vänta, jag håller på att öppna, för jag har ju riktiga muskler. Okej. Alltså, det borde räcka. Bryr jag inte om den hund som försöker komma in där. Vänta nu, jag ska bara hämta lite vatten. Oj, men min skål givetvis. Så, färdigt. Nu ska jag smaka. Köp den idag, den smakar. Alltså, ditt ansikte. Ja, det är mitt ansikte. Känn på det. Ska jag hjälpa så? Nej. Det kommer nog inte funka. Lisa. Helt gott. Vad hände? Vad hände, sir? Ja, jag drack drickan och så. Vänta lite. Det där ser ju bara ut som vanlig mjölkchoklad. Va? Det ser ut som vanlig mjölkchoklad. Okej. Drick aldrig vanlig mjölkchoklad.